God morgon älskade internet. Eh, en sak idag ska handla om eh, rekursion. Ni vet det här som också kallas för spegeleffekten. Om du står framför en spegel och håller upp en spegel så ser du liksom hur det här multipliceras och dupliceras gång på gång. Eller när du sitter i ett Teams eller Zoom-möte och du delar din egen skärm och du ser hur det där liksom så. Det där kallas för rekursion eh, och eh, det är någonting som man ofta pratar om i datavärlden när man refererar till sig själv. När, eh, jag ska förklara det här, vi, vi tar det från början. Våra eh, LLM och de här AI-modellerna som vi älskar idag, ChatGPT och Gemini och, och Perplexity och, och, och allt vad de heter, Claude eh, De är fantastiska och, och de, de kan förstå ditt språk och de kan ge dig begripliga svar tillbaka och vi är liksom nästan förtrollade av de här. Men de har också ett antal brister och en av de viktigaste bristerna det är hur hur mycket förståelse den här modellen kan, kan samla på sig. Om vi tar de tidigare varianterna av ChatGPT så, så hade de inte ens 8000 så kallade tokens i sitt kontextfönster. Alltså hur mycket information den kunde ha i arbetsminnet kan vi väl kalla det. Sen har det där ökats på steg för steg och man pratar nu om 32 000 tokens i arbetsfönstret. Det finns modeller som Claude till exempel som kan ta 128 000 tokens i, i, i fönstret. Och det betyder att du kan ladda upp ett, ett rejält kapitel av en bok till exempel och så kan du interagera med det kapitlet i, i ett och samma svep liksom, för den har hela förståelsen av det som händer i det kapitlet. Men modellen saknar fortfarande de andra kapitlen i boken och det betyder att den är begränsad i sin förmåga att resonera och förstå. Och jag slutar sätta förstående inom situationstecken nu, det får, ni bara, det får ni bara räkna med att det, att det är på det viset. Och det här har man då försökt överkomma på lite olika sätt. Och ett av de vanligaste sätten som har använts väldigt flitigt idag, det är det man kallar för RAG. R -A -G, Retrieval Augmented Generation. Och det betyder att modellen egentligen får en liten verktygslåda så att den kan gå ut och ställa frågor i databaser, eller den kan gå ut och surfa på internet, eller den kan ha en liten dokumentsamling som den har bearbetat på ett speciellt sätt så att modellen utan att ha det i arbetsminnet kan fråga den här dokumentsamlingen inom svar. Men faktum är att det blir fortfarande sönderstyckat. Va? Det, är inte, det är inte möjligt för modellen att med hjälp av rag eller någon annan lösning skapa sig en översikt över hela den här större dokumentmängden, alltså utanför det som ryms i kontextfönstret. Och det har då bland annat Google nu gjort en fantastisk utveckling på. Man, har, man släppte förra veckan här så släppte man det som man kallar för Gemini Pro 1.5 och då har man tagit steget upp till ett kontextfönster på en miljon tokens. Och I experimentella varianter av den här så pratar man om 10 miljoner tokens. Det betyder att du kan med lätthet läsa in hela boken. Det betyder att du får plats med, i bara en miljoner tokens-varianten, så får du plats med 4-5 timmar långfilm som du liksom kan gå in och interagera med och ställa frågor om och den har liksom koll på alltihopa. Och Det här är naturligtvis väldigt processortungt, och det behöver utvecklas vidare, man behöver snabba upp det här. Vi kunde se svarstider på 30 sekunder, uppemot en minut när du hade liksom det här stora kontextfönstret att arbeta med. Men det är ändå någonting som kommer att komma och som kommer att komma stort och som kommer att betyda att vi kan få den här spegeleffekten lite grann. För Tänk dig att du i det här kontextfönstret i Gemini kan läsa in hela kodbasen för Gemini, alltså alla miljoner rader som, som utgör den här modellen. De ligger själv i kontextfönstret i modellen. Så att om du plockar in en utvecklare som har noll kunskap om Gemini, han är, duktig på, han är duktig på sitt område men har ingen kunskap om Gemini. Då kan de arbeta med Gemini för att utveckla Gemini och ha tillgång till, de har i princip ingen, ingen inlärningskurva överhuvudtaget för att hela sammanhanget för Gemini finns tillgängligt åt dem. Det betyder också att när de ska checka in en ny kodsnutt eller en ny funktion så processas den ju via Gemini innan den landar i Gemini och det betyder ju att felmarginalen kommer att minska högst avsevärt. Det betyder också att du kanske inte ens behöver vara programmerare för att jobba med Gemini, utan vi kan låta juristerna och de, de, de legala experterna och filosoferna och bönräknarna, allihopa kan liksom sitta och direkt arbeta in i den här modellen för att vi har ett gränssnitt via den smarta modellen in i modellen. Jag vet inte om ni förstod vad jag menar men det här är, mitt huvud exploderar när jag tänker på det, för det här kommer verkligen att driva på både hastigheten och kvaliteten på våra modeller. Det här var En sak idag. idag.